God kväll, i kväll och i natt. Ja. Hej. Ja, nu kommer det dunk, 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 dunk. God kväll. I kväll ska vi filma i det här spännande, stora... Vad var det för nu? Nej, det där går ju inte. Vad heter det nu? Ja, vad heter det där stället? Vad står? Holmfors. Ja. Det är kallt.